Nu är vi här igen och den här gången ska vi prata om vintercamping. Och än en gång har vi med vår husvagnsexpert Pekka. Vad är det jag behöver tänka på när jag ska campa på vintern? Ja, om vi börjar utvändigt så först och främst att du har tillräckligt bra elkabel. Den ska vara minst 2,5 kvadrat. Okay. Sen har du däcken du bör tänka på. Har du dubbade däck på din dragbil så måste du ha dubbade däck på husvagnen. Okay. Har du dubbfria däck på din bil så kan du antingen ha dubbdäck eller dubbfria däck på vagnen. Så där är det valfritt. Perfekt. Och här har du en riktigt bra vintervagn. Mm. Det som är viktigt att tänka på är att du har en välisolerad vagn med vattenburen värme. I denna vagn har du även vattenburen golvvärme. Ja. Och här är själva hjärtat när du tittar på panelen här. Där kan du ställa in grader och även varmvatten i olika nivåer. Ja, så att det är ingen risk för att vattnet kommer att frysa i vagnen eller så? I den här vagnen så har du isolerad gråvattentank och isolerad färskvattentank. Så det finns ingen risk för frysning i denna vagn. Okej, och vad är det som driver värmen i vagnen då? Värmen kan du köra både på 220 på el eller via gasol. Så att du har bägge funktionerna om du skulle frikampa och inte ha tillgång till elen. Okej, men vad finns det mer för bra vintergrejer här inne då? Här har vi ett uppvärmt skoskåp. Och här har vi även fläktvärme i instegsgarderoben. Och Polar har ju även skidförvaringslucka i sina vagnar som ser ut så här. Ja, tack så mycket Pekka. Nu känns det som att jag har koll på det här med vintercamping. Tack så mycket. Och här kommer några fler tips inför vintercampingen.